아니야. Vad heter du som kör nu då? Karla. Ni då? Karlsson. Är det första gången? Nej, det är andra. Ja. Du styr bra. Mm. Men det gick bra för det. Ja, vi har tagit två segrar och sänkt rekord och lite andra platser och tredje platser. Jaha. Så, ja. Det är liksom din favorithäst då, ja. Vilma. Att du... Men du tänker bli riktig kusk? Alltså, ja, vi har ju tre russ hemma nu. Ja. Jag ska fortsätta lite på nu efter sjättis. Okej. Okay. Mm. Sen får vi väl se då. Hur intresset håller kvar och inte. Ja, men det ser ut så nu i alla fall. Ja, jag tror att jag kommer fortsätta på storhästen. Ja.